Hej, jag heter Maria Slupski och jobbar som inköpare här på Lantmännen Maskin. Där mitt ansvarsområde är Valtra och Moheda. I år firar Lantmännen och Moheda 60 år tillsammans. Och det ville vi fira lite extra genom att ta fram ett unikt ekipage. Jag fick förmånen att välja färg och jag tycker rosa är en väldigt fin färg, så valet var ju ganska enkelt, men jag trodde inte att killarna skulle gå med på det. Men häng med! Och titta så bra det blev! Jag måste ju såklart provköra det. Hej Maria! Hej Jocke! Så vad tycker du nu? Visst blir det snyggt? Ja. Jag tycker den är jättefantastisk. Vill du testa den? Vi måste nästan prova lite. Ja, men du, inga repor. Jag ska försöka. Tjena Jocke! Tjena! Hur går det? Det går bra tycker jag. Härligt att höra. Ett härligt ekipage. Ja, vad roligt. Roligt att höra. Ja, Lantmännen Maskin firar ju 60 år tillsammans med FTG Moheda. Ja, det är ett långt samarbete. Ja, absolut. Och därför har vi tagit fram detta jubileumsekipage. Ja. Så då har vi en skogsanpassad Valtra 155 direkt. Med bukplåtar, twin track, skogstak. Och lite annan utrustning också. Mm. Och så bakom då så har vi hängt på en Moheda 121 4VD med en M51 T-kran. Och som grädden på moset, så när vi fick en sån här fin traktor att jobba med, så fick vi passa på att göra något speciellt på vagnen, så det blev lite speciallackering. Och som kronan på verket så fick vi döpa den då till Slupski Edition. Ja. Ja, men det var jättekul att Maria fick vara med och bestämma färg och sådär, så att, ja, men det blev verkligen bra. Och det är ju någonting som sticker ut, någonting som, om man tänker att man är företagare, man vill synas med sitt varumärke, så är det här ett bra sätt att göra det på. Absolut. Och ja, jag tror att det här är nog ett ekipage som kommer synas och komma sig ihåg. Ja, verkligen. Men då känner jag mig väl färdig här, så vi får väl rulla vidare. Så nu får du ta över igen, Maria. Jag gör så.